God morgon och välkommen till dagens morgonyoga. Vi kommer att fortsätta med vårt yogapass för att öppna upp och stärka vår intuition. Okej, vi har en dryg halvtimme på oss så vi hoppar in i passet direkt. Sätter oss till rätta, låter ryggen växa rak och sträckt. Nacken likaså, hakan lätt insjunken och sjunken avslappnade axlar. För vi hoppar handflatorna. Knugga dem mot varandra. För ihop händerna, tummar in mot bröstbenet. Sluter våra ögon, hittar vårt fokus i tredje ögat. Välkomna de långa, djupa, jämna, medvetna andetagen som kommer till dig ett för ett. In och ut genom näsan. Du känner tydligt hur magen är med i varje andetag. Du faller framåt när du andas in. Sjunker tillbaks in i din kropp när du andas ut. Hur vi liksom kan surfa på ekot från nattens stillhet. Och hur vi bara med några andetag kan öppna upp din närvaro och härvaro. Och centrera dig själv. Den här platsen i dig själv bär du alltid med dig. Vad som än händer. Runt omkring dig finns det alltid en plats av inre stillhet, balans, neutralitet. Och härifrån nu kliver vi in i passet. Ett par gemensamma andetag innan vi tonar in. Och vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Och andas in för att börja intoningen. Uppvärmningsövningar. Kommer vi börja med att sätta oss i klippställningen. Lägger händerna strax ovanför knäna och börjar flexa våran rygg där. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Tänk att ansiktet hela tiden är vänt framåt. Slut dina ögon. In framsatt. Ut bakna. Fokuset i tredje ögat. Alternativ till klippställningen, om inte den fungerar för dig, är att sitta i lätt meditationsställning, ta tag istället då om främre ankeln, så som en vanlig ryggflex.
Allt eftersom du känner dig varm och bekväm i rörelsen kan du, om du vill, öka tempot. Känn att du verkligen är avslappnad i axlarna, att du är avslappnad i käkarna. Och vi andas in i mitten. Håller andan, gör rotlös. Andas ut. Kommer ur klippställningen. Sträcker ut våra ben. Kan bara skaka dem lite grann. Vifta på tårna. Rotera fotlederna ett par varv åt varje håll. Studsa benen i madrassen. Så rätar vi upp ryggen. Andas in upp. Andas ut, fäller fram. Hitta en position som funkar för dig. Eller låt händerna glida. Vilket som passar dig. Och vi är igång. Inuppsatt. Ut ner nu. Och vi andas och in hela vägen upp. Sträcker upp rygg och nacke. Gör ett rotlås. Slappnar av, andas ut. Sjunker ner. Vilar en kort stund på rygg. I dödsstilla position. Benen lätt isär. Armarna längs sidan. Handflatan vänd uppåt. Långa djupa andetag. Fokus i tredje ögat. Insatt, magen jäser upp. Utna, magen sjunker in. Som vanligt ingen eldandning, menstruation, graviditet. Nu gör du långa djupa andetag istället. Då väljer jag också en enklare variant nu i stretch pose. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Gör oss klara för stretch pose. Välj den variant som passar dig. Lyfter upp, öppnar ögonen. Fokus på stortårna. Lyfter upp, börja eldandas. Tips i stretch pose. Koppla på ett sånt där litet buddaleende.
Det är kanske lite lättare. Och andas in. Håll er upplås. Andas ut. Vila ner. Under en minut ni bara fullständigt slappna av. Axlarna sjunker ner. Skuldrorna slappnar av. Ryggen slappnar av. Baken slappnar av. Låren. Huvudet vilar tungt ner mot madrassen. Andningen hämtar sig. Du vibrerar satt innan. Och vi andas in. Andas ut. Dags för stolen. Vi kommer upp. Gör oss redo. Leta ner armarna. Kommer på hälen eller hela vägen runt. Kommer ner med baken. Lyfter upp huvudet och eldandas. Ögonen slutna. Fokus i tredje ögat. Och andas in. Gör rotlås. Andas ut. Kommer ur ställningen. För på dig på bästa sätt. Sträcker ut, vila på rygg. Död stilla positionen. Och slappna av. Insatt, magen ger sig upp. Utna, magen sjunker ner. Vilan är precis lika viktig som själva övningen. Vila lika länge som vi gör övningen. Och vi andas in. Andas ut. Kommer upp. Grodan knackar på dörren. Och vill vara med. Nu gör vi oss redo. Hälarna ihop under baken. Händerna i. Lyfter upp huvudet. Kommer ihåg att landa här så du verkligen får upp huvudet i den här utgångsställningen. Ja, då åker vi iväg. Andas in uppsatt. Ut ner en arm. Och fortsätt. Fokus i tredje ögat. Thank you.
Och sista grodan, andas in, lyft upp och håll, gör rotlås. Andas ut. Kommer ut, sträcker ut på rygg och vila. Insatt. Ut nu. Fullständigt slappna av. Och du andas in. Andas ut. Kommer upp, sätter oss. Gör oss redo för bron. Händerna bakåt, fingrarna pekandes ifrån dig. Fötterna i som stöd. I höftbredd. Lyfter upp i bron. Tappa huvudet bakåt. Och eldandas under en minut. Varsågod. Lyft upp, tappa bak och elda på. Andas in. Håll i rotlås. Andas ut. Kommer ner. Sträcker ut. Vila på ryggen. Långa djupa andetag. Fokuset kvar i tredje ögat. Vi blir satt. Vi andas in och magen jäser upp mot taket. Namnen andas ut. Och magen sjunker in. Släpp spänningar i käkarna. Släpp spänningar i axlarna. Skuldrorna. I bröstet. I höfterna. Händerna, handlederna. Och vi andas in. Andas ut. Kameldags. Välj en variant som passar dig. Och välj en enklare variant alltid vid menstruation, graviditet. På kamelen. Okej. Okay. Vi gör oss redo. En minuts eldandning. Fokus i tredje ögat. Vi hittar inställningen och börjar eldandas.
Andas in. Håll ju rotlås. Andas ut. Kommer ur. Vilar i baby pose. Sträcker ut fotryggen. Särar på låren. Vilar ner huvudet. Lägger armarna längs sidan med handflatan vänd uppåt. Och lång och djup andetag. Och vi andas in. Andas ut. Kommer upp till klippställningen. Dags för Satkriya. Sätter oss i position. Tar de hjälp med när vi behöver. Om du behöver stöd. Fläta samman alla fingrarna utom pekfingrarna. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Korsar tummarna höger över vänster som man. Vänster över höger som kvinna. Sträcker upp och vi börjar. Sätt, nam, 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 sätt. Nam, sätt, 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 nam, och vi andas in, sträcker upp så högt vi kan. Gör ett rotlås. Andas ut. Kommer ner. Kommer ur ställningen. Vi sträcker ut och vilar. Liggandes på rygg i dödsstilla positionen. Långa, djupa, avspända andetag. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut.
Och vi andas in. Och andas ut. Kom försiktigt upp. Sätt oss i lätt meditationsställning. Förbered oss för meditationen. Där vi gör de här cirkelliknande rörelserna. Framför det tredje ögat. Och vi andas. Genom rundad mun. Både på in- och utandning. Kopplat, synkroniserat med rörelsen. Så ryggen är rak, nacken är sträckt, avslappnad i axlar. Ditt fokus flyttar vi ner, parkerar på nästippen, slutar ögonen, liksom tittar ner, det blir lite dimmigt där nere. Men så gott du kan. Det blir lite att du drar ihop ögonen ungefär som du tittar i kors. Som mamma sa att du inte fick göra för då skulle ögonen fastna där. När vi var små, men jag lovar, de gör inte det. Titta ner där, försök hitta lite kors på nästippen. Lyft upp händerna. Det här med rörelsen ihop liksom framför tredje ögat. Det är liksom en uppåtgående rörelse, en cirkelrörelse. Okej, vi gör oss klara och vi börjar. Om vi förnyar andetaget, stannar upp i rörelsen och andas in. För ihop handflatorna. Håll andan kort. Andas ut. Segla ner, låt händerna landa på knäna. Tumme mot pekfinger i gön mudra. Slut dina ögon, finn ditt fokus i tredje ögat. Och bara sitt i stillhet. Andas långa, djupa, jämna, avspända andetag. Känn hur det känns i kropp och sinne just nu. Och härifrån kan du klä den här dagen också i en affirmation, intention. Hålla den i ditt medvetande några andetag.
Där kan du släppa taget om din intention då den nu är en del av dig. Om ingenting hindrar dig får du gärna sitta kvar även efter det att vi har rundat av. Men nu är det dags att föra ihop handflatorna, lugga dem mot varandra. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Måtte solen länge skina på dig. All kärlek omger dig och det klara ljuset inom dig. Leda din väg. Nu tre långa sattna. Så. Välkommen tillbaks och välkommen till den här dagen. Ta nu väl hand om dig, du vet om att du är fantastisk. Imorgon 17:45 gör vi samma sak igen. Vi syns då. Hej då.